Jag tänkte nu dreja en burk och så ger den en fals som man kan lägga ett lock på. Och då sparar jag alltså en kraftigare kant här upp till så att jag har lite material att jobba med. Och den allra enklaste formen av fals man kan göra, det är att man helt enkelt bara klyver kanten. Man stöder där på insidan med långfingret. Tummen ligger där och så petar man ner pekfingret där. Sen drar jag vidare som vanligt. Så att jag antytt kanten långt innan jag har gett kärlet den form den ska ha. Så, nu finns ansatsen till kanten kvar där uppe. Sen kan jag ju då forma den här om jag vill det. Samtidigt så gör jag sen ett lock som har den här rundade formen som passar. Eller om jag vill ha en riktig hylla att lägga locket på, så trycker jag ner tummen. Så. Så att jag stöder under kanten med långfingret. Lägger på tummen där. Långfingret på högra handen ligger under kanten. Tummen så. Men det här hade varit svårt om jag inte hade antytt kanten innan jag gav kärlet någon form. Och på det här så kan det ligga ett lock som är ungefär som en upp- och nervänd skål. Så. Och jag tar då mått gärna med en sån här så kallad lidmaster. Det måttet ska locket ha. Så lägg märke till att kanten lutar lite snett ner. Det är lätt att man missar och att den är för rak eller till och med lutar lite inåt. Jag ska också visa hur man gör själva locket till den här krukan. Om jag ska lyfta av en sån här form, om jag nu inte har drejat den på en lös platta, så torka av händerna som är torra. Ta under. Lyft på ena sidan lite lätt så att den bara hänger kvar på fingertoppen.